Tjena, Elof här. Vi är på SVT. Vi håller på att förbereda för att spela in eftersnack. Vi ska snart ära. Det är live. Live and direct. Jag är här i något konferensrum. Ska se. Där har vi någon konstig grej. Whiteboard. Genial. Toaletten här kommer nu. Tja. Snygg visit. Tack. Vad händer? Yo, Elof och Benny på SVT. Tjena. Kom. Jaha, nu är det. Vi sitter så ofta på SVT, mycket dag. Vi har precis spelat in, det var live. Vi har kört live, för fan, som är mig. I TV. Hoppas ni såg oss. Mm. Det var kul, och så vi ville bara säga hej. Ja, och så vill jag så hemskt mycket hälsa till Elvin Dani. Vi hälsade till han på repet, men de sa till oss, nej, gör inte så. Vad ska jag göra? Hej Elvin. Hej. Vi gillar dig. Nu ska vi gå. Nu drar vi den.